Yes, välkomna tillbaka. Idag var det dags för en ny video. Och tänkte att vi skulle sätta ihop en del av framvagnen idag. Det är fjäderbenen bland annat som ska ihop. Och ja, det är väl allt som tillhör. Det är bromssköldar och hjulnav och ja, vad är det mer? Stötdämpare och fjädrar och så jag tänkte att vi sätter ihop dem idag. Så ska vi montera dem framöver där. Och vill passa på att tacka också för för alla prenumeranter som är med och tittar, och även ni nya. Riktigt roligt att det bara ökar för varje gång, och det ger ju mig mer motivation att fortsätta, och det är riktigt roligt att ni vill följa med. Och förra videon också där så var det en del som hade uppmärksammat att ljudet var lite dåligt, så jag hoppas att jag har en sån på mig idag, att det ska bli lite tydligare och bättre, närmare ljud framförallt. Så att ja, vi kör väl bara igång då. Och då var det dags för navet där. Jag har redan förberett lite innan och bytt lager och lagerbanorna, så att det är bara att trycka dit den. Ska vi se. Så. Och det är säkert många av er som redan vet detta, men jag ska visa er hur man gör. Man ska dra denna muttern här, ska man dra så det sitter med verktyg, och sen ska man lossa den och efterdra lite så det sitter för hand. Och sen det sista steget med en sprint, ska vi se. Och inte dra för hårt. Det är lite osmidigt ibland när man gör det här. Och det inte är på bilen. Så.
Lossa den igen. Sen drar vi åt den. Ska vi se. Och sen superviktigt att inte glömma den sprinten, för då det är den som håller det hela. Så man inte tummar på den, utan det är viktigt. Och sen dags för fettkåpan. Jag fick ta fram en lösning här, för att jag vill inte slå mitt på här, för då bucklar man ju. Utan jag använder mig faktiskt av de gamla, jag vet inte om ni ser något, de gamla lagerbanorna. Jag ska släppa det. Så de gamla lagerbanorna funkar perfekt. Man får ju ta av det man har och sätta mellan här, för det är ju som en liten krage där runt. Och då kan man ju centrera den och få in den, för det, när de är nya så är det ganska så trögt. Ska vi se där. Ja, då var det på plats med. Och nästa grej vi ska ha dit nu, det är stötdämparen. Så vi vänder på kalaset. Och de dämparna är ju Bilstein. Som jag har fått till mig innan, så är det de dämparna som är mest lika originaldämparna. Så. Kastar vi den. Och även om någon är intresserad så har vi ett nummer där. Det som det syns för ljuset där, kanske det syns bättre. Svarta fjäderben och svart dämpare. Där var den i botten. Får man med en sån här låsmutter också. Ja, sådär 40 gängor efter. Eller senare heter det väl. Ska vi. Nej, där sitter den. Kom ingenstans.
Det är en viss känsla med att packa upp någonting på sig direkt. Ja, då sätter vi dit en sån här strumpa. Eller vad man kallar det. Vi får i den först. Så. Och ja, vi sätter dit fjädern nu. Ja. Jag har en fråga faktiskt, om det är någon som vet. Är det någon som vet varför det skiljer på fjädersätena? Alltså den ena är djupare än den andra. Jag vet inte om det syns. Kanske är jättesvårt att få med det på bild här. Men den ena, om man säger, är ju mycket djupare inne än vad den andra är. Och jag har ingen aning varför. Men är det någon där ute som vet varför, så får ni jättegärna skriva. Om det har någon funktion eller om det bara är så, eller om det är höger eller vänster eller ja, jag vet inte, där syns det kanske ännu bättre förresten. Svårt att hålla det, men den är djupare än vad den är i alla fall. Se om jag kan hålla det på något sätt så att det syns. Ja, det är inte så lätt att få med det på, och sen svart också. Här ser man också kanske djuphet. Strunt samma. Någon kanske vet direkt vad jag menar. Skriv gärna varför i sådana fall.
Där tror jag är rätt nöjda. Så, då var jag ganska så nöjd idag. Nu är fjäderbenet ihopsatt. Och det här får bli som del 1. Och del 2 kommer komma framöver. Då blir det montering på bilen. Och det ser jag fram emot. Att den ska börja se ut som en bil. Det gör rätt mycket när man får dit både fram- och bakvagn. Och så att det kommer komma framöver. Tusen tack för att ni tittar. Och tumma gärna upp. Lägg en prenumeration och likea, dela, gilla och allt vad det nu heter. Så syns vi snart igen. På återseende.